glad dansman. Är du torsk? Typ. Jag vet inte om jag har någon norrman eller dansk som sitter och kollar på detta. Jag känner sig riktigt kränkt nu. I så fall, förlåt. Men... ja, men... ja. Jag har inget att säga, vi är bara rent elaka. Karl, varför är den inte bara så den är det är lugnt. Jag har också funderat på det. För det är jävligt märkligt. Vi undrar, var det så här? Åh, shit, helvete. Vad sa du, Nicky? Var det så här den riktiga? Det var inte cobblestone-ingång, men det var någon så här någorlunda cool ingång. Nej, jag ska sätta. Ska jag säga, Carl? Nicky, jag gjorde SketchUp-loggan i SketchUp. Nej, helt perfekt. Jag tror det. De grejer som är uppåtriktade är vita och alla väggar är röda. Jag tror det är så den ska vara. Jag liksom kollade bara på SketchUp-loggan när jag gjorde den. Men sen är det ju inte helt exakt för... Nej, jag kommer att öva ett och ta. Förlåt, jag ser jättande av det. Det hade faktiskt ett och ett halvt. Ljug inte. Jag du har ett mål, men du ska göra det ännu större. Ja. Detta skulle kunna vara Stena Mine. Det är rart, awesome. Men nu är det inte så. Minecraft pallar inte gravitation. Gravity sög. Shit, alltså. Gravel, det gör så att det blir gigantiskt. Ja. Gravel är jätte-OP. Gravel är typ som sand. Aj! Ja, det är typ sand. Det är sant med ett annat text. Jag tror fan det är samma. Visst låter det ungefär likadant när man hugger det också? Nicky, en gång till. Ja, ställ det. Nu blockar vi för detta året. Bade! Bade! Nej! Åh, jag hade ett halvt hjärta kvar, men sen reggade jag till ett hjärta. Vänta. Oj! Och någonting föll ner i vattnet och förmodligen rinner ner i lavan. Jag vet inte hur långt bort jag är nu. Alltså, jag tänkte inte på att man hade strength. Så jag bara, badat. Oj, jag fick att bada. Alltså, Nicky, du är borta i livet. Men Oskar, du är väl i Bergavik? Ja, fast en bit är ute. Det är ganska långt. Ja, just det. Vad fan är det du håller på med där? Ja, Johan håller på med typ alltså typ en industriområde. Jag tänker göra massa farmer bara. Nice. Det är det Super Mario och Casper också håller på med. Ja. Fast det går till helvete då. Så, det går eller? Att alla gör sina egna farmer så blir det att alla är uppsatt. Så det är helt ja. Men Casper och Mario, inte de jättelångt bort? De är typ 5000 block bort tror jag. Mm. Ska ni göra det public eller privat? Det vet jag inte, men till en början blir det nog privat. Och sen när jag känner att man fått på det så kanske det blir public. Vi får se. Ja, eller om du vill alltid tjäna på allt. Ja. Cashen. Ja, självklart. Fan ska man annars leva för? Wow, nu håller du på att springa in i Oscars saker och ta upp dem. Nej, men du får gärna ta upp dem för att du får komma innan. Ja, men jag har ändå ingenting. Jag kan ta upp dem. Jag har gett det. Här ser det ju väldigt diskret gjort ut. Och just det, i LKAB så var det så här, mitt inne i en grotta så fanns ett café. Väggarna var helt gjorda av liksom solid sten. Så de hade liksom huggt ut ett café ur berget. Nej, vad coolt. Det var jätteawesome. Det måste vi göra. Ja. Och sen måste vi bygga den stora, tunga bulldozen. Det är alltid lika coolt.
Ja. Nu hör man dock min familj väldigt mycket. Tror jag. Vad sa du? Jag hör. Ja, då hör man nog. Fan. Det är Dav som bara, hej, hej, mamma. Förlåt, alltså. Ja, han gjorde så här medvetet patetisk röst. Typ. Så där, detta blir ganska bra. Fattar du hur långt vi har sprängt oss in ändå? Jag kan tänka liksom, wow, Oscar, vad fan gör du på ditt tangentbord? Du misshandlar det. Det är som att du har båda händerna och bara slår på det så här. Ja. Wow. Ja, där nere ligger Oscars XP, kolla. Ja. Det ligger där i en hög. Det är lugnt, Oscar, jag är räddad. Jag måste kolla på replayen där, för det kändes som att det kom upp något stort svart. Det var förmodligen Oscar. Något stort och svart kastade sig över oss. Det var natten. De som förstår referensen där har haft en bra barndom. Tack så mycket, Nicka. Du kan tacka mig, jag dödade dig. Nej, okej. Tack för Nicka. Nej, varför sa jag det? Och nu är det redigt med gravel här, så nu sätter vi våra en TNT. Oj. Det är större än de andra ställena. Wow. Kolla, det blir lika mycket som det brukar bli av två. Nu har vi gått åt samma håll väldigt länge. Starkare? Nicka, har du lite fackler? Nej, okej, akta er. Nu smäller det. Fast hur mycket de gräver egentligen. Det är jättebra. Du kanske har rätt, Nicka. De har kanske förstärkt. Ju bara en gång ner. För det jag gör är att jag gräver inom ett block i väggen också. Så det påverkar lite. Okej, nu ska vi svänga faktiskt. Man, jag har 26 stycken facklor igen. Gav du mig en, Nicka? För jag vet att du tog upp en red... Ah, det var Oscar som satte ut en redstone fackla så här spontant. Just det. Wow, här ser det konstigt ut med den här peran. Alltså, längst ner i grottan så måste vi ha så här... ett stort jävla rum. Så är det liksom... med vatten. Ja, så ska det vara stalagmiter och stalagniter. Eller så har vi lava. Lava-bassäng. Heter det stalagmiter och stalagtiter? Men du vet vad det är, va? Ja, herregud. Det är sådana här förslag. Fast hur coolt sådana är. Det är hur fan ska jag komma åt den där facklan nu? Jo då. Nej. Jag spånade i slottet. I Oscars hus.
Eller i ditt rum gör det väl. Oj, jag ser era namn, kolla upp. För att det var sjukt, det är, alltså ni är inte långt ifrån borgens grund då. Så nu gör vi en våning till på borgen så gräver vi in i mina. Det är så långt, herregud. Ja, den är aslång. That's what she said. Alltså, det var hon som sa det. Engelska uttryck eller engelska låttexter funkar inte på svenska. Aj, det enda som funkar att översätta till svenska och det blir bra, det är såna här uppgifter man får på engelska text. Eller såhär, engelska grejer. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen en TNT. Boom. Så nu har jag allt jag vill ha. Nej, facklor också. Jag fick alldeles för mycket grejer. Vad sa du? Tog du upp TNT också? Ja, 20. YOLO igen? Alltså, du är... Tänk man skulle gjort det i verkligheten. Säg, man liksom ser stubinen bara försvinna och man bara... jag måste ha min fackla! Men liksom, kommer såhär blicka till mig för att den där som helst väldigt svårt. Mm. Den säger halvsprängs hela tiden. Wow. Men nu gräver du in en sån här jävel också. Fan. Kan du morsa förresten sen att putta ner mig nu? Fan, försöker du? Det är lite synd att Enderbirds inte ger knockback längre. Men jag antar att vi gör så här då, att vi ser den facklare och så drar vi in hitåt. Oj! Nej! En kommer försvinna, YOLO! Oh, shit. Okej, nu blir det ganska brant ner här. Men lite brant ska det vara på vissa ställen typ. Aj. Så blir det bra. En där vill jag ha. Och så. Alltså just stalagmiter går inte att göra i Lekanis texture, eller liksom i Minecraft. Kolla. Det ser fan inte bra ut. Ja, man får göra det typ som ice spikes. Så, det ska vara halva mitt liv. Ja, jag sa det. Ja. Har du någon packed ice? Nej, men jag vet koordinaterna till en packed ice-bion. Oh, vad nice. Som Super Mario hittade när han sprang 37 000 block. Han bara såhär, en dag när jag loggade in så var han inne och bara, Mario C, får jag gå riktigt långt? För jag har gått ganska långt och jag undrar om det är okej när jag fortsätter. Och jag bara, okej, hur långt har du gått? Ja, jag är på x 37 000 och jag bara, va? Kolla, han frågar hur långt, eller han frågade mig, jag vet inte svaren, alltså du... Ja. Mm. Det var därför han frågade dig. Ja. Då wow. Hade han inte alls gått så långt. Alltså, jag kan tänka mig att detta kan vara ett av de tråkigaste avsnitten att kolla på. Det som får detta roligt är att vi är så pass många vanligtvis, är det bara jag eller en till. Jag kan få lite kul när jag får låna lite TNT. Ja, absolut. Spänning mellan sprängningarna? Ska vi använda högspänning för att spränga istället? Aha. Eller
Nej, men Redstone Torches, vad tror ni spänningen är på de här? Skulle jag kunna få en sån här? 20 volt. Nej, jag fick den inte. Det ligger den till, som Nicke tog. Ja. Jag tänker om någon gör en annan väg som går in så här, typ här, skulle jag kunna börja med en annan väg. Faktiskt. Ja, i den riktiga LKAB så är det liksom massa vägskäl och sånt. Så de måste säga ett eget sorts koordinatsystem för att hålla reda på vart de är. Okej, då börjar jag åt detta hållet. Vad fan gör Nicke nu? Nu förstör du allt. Aj! Det här är ändå funkat. Alltså, intressant det var ju den där grottan egentligen. Och kallt. Intressant och kallt var det. Det var fan ungefär lika kallt som det var på toppen av Kebnekaise. Men på Kebnekaise var jag i alla fall jävligt trött, så jag var ändå i tiga. Undrar om det någonsin sprängs så här mycket TNT på Rikani av gott syfte? Nej. Jag tror inte det. Jag tror alltid när det sprängs så här mycket TNT på Rikani så har det varit grief av något slag. Ah, kör du en väg in här? Ja. Nice. Så det blir som en korsning här. Ja, eller jag tänkte att det kändes bra. Vad sa du, Nicke? Ja, skulle vi kunna göra något sånt, men min väg kommer nog inte gå så brant nerför som din gör. Sen ska vi dö på vägen också. Ja. Till typ backaplan. Kanske inte backaplan. Backaplan låter inte som ett vägnamn. Verkligen inte. Backaplan låter som Ren och Cell i Göteborg. Oskar, du skulle faktiskt kunna få nästan en halv stack facklor. Ja, en creeper försökte hjälpa till. Tyvärr har vi mob griefing off. Vad snäll han var ändå. Det är tanken som räknas, eller hur? En riktig grupp har bättre kvar. Ja. Ungefär som jag säger, tänder på sig själv nästan. Wow. Kol. Kol ska jag faktiskt främja åt mig. Så jag får lite fuckle cash. Så nu har jag fler facklor. Nej, men kom hit. Jag har 12 kol. Och trä. Kul. Men jag har ingen rensten kvar, så jag går och hämtar det. Visst har vi mer rensten i borgen? Vi borde ha det. Ja, vi kan kolla i mitt hus. Okej. Okay. Du har utvidgat ditt rum på ett helt annat sätt än vad jag och Nicka har gjort. Men ni har ju... Alltså, jag har liksom bara en kista där jag hade massa TNT, men nu tar jag slut på den TNT. Men ingången blir fan cool med de här röda fanorna. Månen springer snett, tror jag. Här är kistrummet. Åh, jävlar mycket mer sten vi har. Jaha, vi har hur gärna mycket sten som helst kvar. Vi skulle kunna göra slut på all TNT och bygga igen nästan. Busigt mycket. Jag låter till spänn.
Du ville få till lite spänning. Det, nu låter det som att du försökte ta livet av Oskar. Vad är det du försökte? Lite grann kanske. Fan, jag går vilse i den här borgen. Det var länge sedan jag var här nu. Upp här ska man. Om man vill hämta Enderbirds. Tror jag. Där har vi Enderbirds. Wow! Wow! Ah, det var molnen. Molnen så här får en massa stjärnaktiga ljus i dem. Ja, det är någon så här bugg i molnen. Att de, jag tror det är att de overlappar varandra. Man ser lite som en chunk-fördelning nästan. Så det ser jättebyggt ut. Det ser ut som snabbt rörande stjärnor. Stjärnfall. Jättemånga. Så om ni behöver sten så har jag hur mycket som helst i inventory. Nej, jag har jättelite egentligen. Vad gjorde du av dig? Du får ju riskera livet för honom som jag. Vad fan? TNT och Cleanstone, eller vad sa du? Boop, boop, boop.